Nu är det dags att möta upp vår hårdast arbetande medarbetare för tillfället, Axel Pileby, som tittar på OS och det bara stänker om det. Ja. Har du blivit lite sådär torr i ögonen? Ja, nästan. Jag tänkte precis säga att du kan nästan stanna där borta, för jag har inte så mycket roligt att säga nu, känns det så. Ja, men det har inte varit något stort, någon stor svensk natt, och inte morgon heller om man får säga. Nej, det får man säga. Just nu pågår ju hästafetten och det var lite det jag åsyftade. Det här är en talande rubrik från Expressen just nu, det ser inte alls bra ut. Nej, det gör det inte. De ligger jättedåligt ut. Ja. De ligger flera minuter efter både Jens Burman och Daniel Rickardsson tappade brutt totalt på sina sträckor, så att det mörker i hästafetten. Ja, det lär ju inte bli någon medalj idag då, helt enkelt. Det lär det inte bli. Men en rolig detalj ändå från den här hästafetten. Oskar Svensson är ju reserv, där en rubrik hämtar från Aftonbladet. Han befann sig 5 mil från arenan, tätt in på loppet. Han får hoppas på en taxi, skrev han. Det fanns ju risk att någon skulle bli skadad eller sjuk. Han var och titta på slopestylen, den gode Oskar Svensson. Jag gillar hans citat här. Han gamlar lite. Vi har tajmat bussarna precis så vi ska hinna dit. Och är man från landet som jag är, då vet man att de där bussarna går inte alltid att lita på. Precis. Men det var kanske synd, att, eller jag vet inte om han hunnit dit nu. Men nej. Det hjälper kanske inte så mycket. Det går inte att göra så mycket åt det nu i alla fall. Nej. Ja, men okej, okay. Och sen har det ju varit slopestyle i natt. Precis, också, va? Den här fantastiska sporten som är lite svår att förstå med alla trick och såna här. Men och det såg bra ut efter kvalet för Oskar Wester som gjorde ett jättefint kval. Men sen så gick det inte alls bra. Nej. Både han och Henrik Hallå försvann redan i kvalet och Wester försvann i finalen. Hamnade långt efter, trots, eller kanske på grund av att kungen inte var, för kungen var först där och tittade nämligen. Och sen så bestämde han sig mitt under finalen. Nej, jag ska på hästafetten nu. Måste hinna med allt. Men jag är lugn. Ja, han har det här, säger kungen. Det var väl inte riktigt så att Wester hade det här. Utan han tappade när kungen stack. Han kanske borde på det då. Men kungen är ju en stor sportfantast. Så att, han vill väl se mycket. Så mycket som möjligt, som sagt, som han sa det. Ja, han missar väl kanske inget då. Man missar väl i sig heller ingenting på hästafetten. Nej, i damstafetten så han. Och det var han glad för, ska han ju vara, eller hur? Ja, det var ju en superrysare under gårdagen då, som det kan vara läge att följa upp lite. Det här är ju silverlaget. Det blev ju en förlust i slutet mot Norge, så att och kollade eller? Det gjorde lite grann faktiskt, ja. Men det var väldigt spännande det jag hann se. Men det var lite bråk och sådär efter. Vad var det för något? Nej, men det var väl, jag vet inte riktigt vad det syftar på, men det har varit lite grinigt i det svenska laget här med tanke på att det var många som tyckte att Anna Haag inte skulle åka utan att Anna Falk skulle få åka då. Det var Anna Falks tränare då som tyckte att det var ett helt felbeslut. Och Haag har ju fått väldigt mycket skit efter det, för hon tappade otroligt mycket på sin sträcka. Tyckte folk hemma framför tv-soffan, eller i tv-soffan. Men sen har det faktiskt visat sig att dels så slog hon tillbaka lite och säger att jag inte läst någonting av det här överhuvudtaget och inte följt med. Men sen när man tittar på tiden här, jag vet inte om ni riktigt ser det här, så ser man ju faktiskt att Haag som åkte den klassiska sträckan var ju bara 24 sekunder efter Charlotte Kalla, och det är rätt så normalt på sin sträcka. Om man jämför dem med Astrid Urnholt Jakobsen som tappade väldigt mycket mer, hon åkte alltså 25 sekunder sämre än Anna Haag. Så lite orättvis kritiken då får man väl kanske säga mot Anna Haag i nästa. Det blir lätt så att alla där hemma sitter och pekar på en person. Det blir nästan lite mobbing, kan man tycka. Måste jag säga. Samtidigt ska jag ju vara glada för att vi har Charlotte Kalla såklart som kan göra de här omänskliga upphämtningarna och ryckan och allt vad det är. Så absolut. Att, men man ska hålla ihop som lag och de gjorde ett fantastiskt lopp. Exakt. Och ett silver då för svensk del. Norge vann såklart guld. De var sugna på revansch efter 2014. Och en grattishälsning för Therese Johaug som ju är avstängd efter att ha använt den här läppbalsamen. Hon ser ut att vara på väg tillbaka här, Johaug. Det är på Insta Stories som hon skickade med hälsningen. Nice. Hörru, ska vi prata lite Lindsey Vonn också. Det hon tävlade igår. Den en av OS absolut största stjärnor är i det här. Mm. Det blev ingen medalj i Super G igår, men det har varit mycket snack om Vonn ändå. Hon har ju varit ute och det här är Julie Fodin, en journalist som berättar här i en tweet. Vi kan väl sammanfatta lite med att hon har ägnat 20 minuter åt att läsa igenom tweets till Lindsey Vonn då. Hon är äcklad av allt som skrivs. Mm. Det är nämligen framförallt av Trump-supportrar då. För Lindsey Vonn har ju tidigare pratat om att hon inte vill komma till Vita huset om hon då skulle ta medalj. Nej. Just för att hon har emot Trump. Trump. Precis.
Det har hon fått väldigt mycket skit för. Det var många som njöt när det gick åt skogen för henne igår. Så att hon har varit mycket på tapeten. Hon hade också en uppmärksammad presskonferens här inför spelen där hon har varit mycket känslor där hon pratar om sin farfar och hon vill verkligen vinna ett guld. Han har gått bort. Hon vill verkligen vinna ett guld för hans skull. Ska vi ta och lyssna på hur det lät? I want so badly to do well for him and I miss him so much. He's been such a big part of my life. And I really had hoped that he would be alive to see me. But I know he's watching and I know that he's going to help me. And I'm going to win for him. Ja, det fick hon väl om inte annat mycket sympati för det var ju väldigt starkt. Och precis, men det händer på något sätt, det här symboliserar på något sätt, det händer väldigt mycket kring Lin Sivon. Det är såna här känslomässiga saker, hon får skit av Trump-supportrar och sen dessutom då så är hon ju bra på att skapa buzz kring sig själv på Alla hjärtans dag i veckan här. Använder hon ju Twitter för att leta efter en date till Alla hjärtans dag. Hon fick rätt så många svar här. Så här skrev hon, det är tydligen Valentine's, eller Alla hjärtans dag, jag glömde bort det eftersom jag är på OS och jag är singel. Men finns det någon där ute som vill bli min Valentine? Det är också ett sätt att söka kärlek. Hon fick som sagt mycket svar men det blev ingen date skulle jag säga. Men man märker hon är liksom OS största stjärna, hon syns överallt och skapar extrema rubriker. Det ska bli spännande att se henne i störtloppet, man hoppas att hon ska få till det och få komma hem med ett OS-guld. Det hade varit rätt häftigt faktiskt. Verkligen. Men du, någon större svensk morgon lär alltså inte bli då, eller har det inte varit så far? Nej, än så länge, men vi har ju sett när det skrällar till för Jesper, så vi ska väl inte ge upp riktigt än. Däremot så ser det ljust ut för Norge i stafetten nu. De leder väl, så att det är kul för Norge. Vi får glädja oss med våra grannar. Ja, det är såklart. Heja Norge. Plats i soffan nu, så sätts vi senare. Jag lovar. Axel Pileby.